Längst ut och så har vi Jens Lander och Patrik Åsberg. Det blir nummer två under Lundervik som får en bra start. Den har ringt till mellan P.S. Berring med svartgröna tavlan under P.S. Berring. Thank you.
Marcus RMC. Och det är 117 som kommer som skjuter nu en kanon. Linus Björk som får lyssna på att man får en inre där det gäller. Thank you.
Östhusen och sticker det lite mer på en kanonstart med sin Opel. Det drar direkt om han hade hängt så bra med sin Timmer eller så. Men får lite spännande sidan, vilket gör att han inte Gracias.
inte till en andra plats. Tom Hultman blir tvåa och så hinner han inte över mållinjen utan det blir en krasch här nere. Han backar för att komma loss. Jag ska se om han fixar det. Jag tror att vi har... Ja, hur det... Maria Jansson och Lina Jansson. Grönt ljus och det blir tuffare och tuffare i finalen. Det blir jämnare och jämnare. Det är Tommy som flyger iväg och han tar med sig en länder och han släpper med det på jorden. Så är det. Ja, och sen har vi blått.
påverkade av den där incidenten före där nere som det gjorde att det blev så. Som
det blir fyra. Och Hasse Krist ska väl då, om det håller, bli femma. Och tyvärr då för Tobias. Thank you.